Finns det musik som jag kunde använda fritt? Först och främst så måste vi ju passera närstående rättigheter. Det vill säga, det måste ha gått 50 år sedan upptagningen har skett. Och då är vi ungefär i början av 60-talet. Så det som har framförts då före början av 60-talet, det bör vara ett musikstycke som har komponerats av någon som har dött senast på 40-talet ungefär. Det vill säga, det måste ha gått 70 år sedan upphovsmannens död. Men det är möjligt att hitta någonting sånt, och i så fall så kunde det vara ett klassiskt verk, men det kan också vara ett traditionellt verk, det vill säga en folkmelodi som har gått vidare i arv. Det finns ingen som tecknas som en upphovsman där.